Tjärnänså är tillbaka med en ny video och vi är här i slutspelet. Missade ni förra videon så spelade vi ju då mot Montreal som ni ser där i högra sidan där. Vi vann med 4-0 mot Montreal gjorde vi, så det var ju en riktigt fin start på slutspelet. Och nu ska vi då möta Carolina Hurricanes. Vi ska ta då revansch från förra gången. Förra säsongen mötte vi dem i slutspelet. Vi åkte ut mot dem. De slog då Tampa, eller de slog ut Washington menar jag såklart. Det är Tampa Bay och Ottawa i andra sidan. Så det är väl någon av dem man skulle möta. Och om vi gick vidare. Som ni ser, Jack Hughes hade en super första runda med 7 poäng gjorde han liksom. Landeskog också liksom, hela första serien spelade riktigt bra. Doug Hamilton 6 poäng, Holtz också. Så det var ju väldigt bra det. Men vi går väl in och kollar på Carolinas lag och ser, det kommer väl troligtvis vara ganska liknande mot hur det var förra året. Det är Johnny Gaudreau, det är Aho, det är Svechnikov. Den första kedjan känner vi igen, en riktig superkedja. 85 pinnar gjorde han i liksom grundserien, Gaudreau 65. Liksom sen har de andra kedjan med Teräväinen, Netchas och Niederreiter. Så det är ju en riktigt bra top 6 där som de har, första två kedjorna. Sen har Gusev, Joshua Roy, 20 år alltså. Och sen fan, så draftar de han, eller draftar de han? 2021 alltså, 13 valet. Ganska bra tredje kedja. Sen Alex Chason, Niskushkin, Chaplik, Burakovsky fjärde liksom. Men i backsidan är väl där vi är bättre än dem helt enkelt. Det är vår styrka och deras backsida är jämn och liksom ganska bra. Men inte någon riktig superback. Så har de Ullmark i målet. Du kan kolla lite snabbt på våra kedjor. Om ni glömt bort dem så har vi då Landeskog, Larkin, De Holt. Sen har vi Meyer, Hughes och Van Rijmstuk, Charagovic, McLeod, Gantver. Se våran forward. Och sen backarna, det är där vi har riktigt bra. Pareko, Dougie Hamilton, Klingberg och Karlsson. Sen har vi Edvinsson och McCabe i tredje backparet. Det är väl så här vi kommer ställa upp. Sen troligtvis i nästa säsong kanske vi gör någonting som det här med typ. Jag tror vi måste trada bort Karlsson till draften också, för hans lön är så jäkla hög. Lite hög lön, så vi måste nog trada bort den. För om ni kommer ihåg förut så hade vi absolut noll cap space. Men så ser den ut. Och målet, sen har vi ju Kjerstörken som hade en riktigt bra första fyra matcher, 92 räddningsprocent. Vilket är såklart riktigt bra. Men vi går väl in direkt och spelar första rundan. De hade en ganska bra säsong, men alltså vi hade ju vann i vår division. Vann ju nästan hela President Trophy gjorde vi, så vi hade ju såklart en riktigt bra grundserie. Men vi simulerade väl den första matchen då. Kameran är på rätt ställe också, den har jag inte glömt bort den här videon. Men vi kör väl igång då. Vi kör en snabb simulering direkt. Roy. Vi kör en till. Okej, 1-1. Ibland måste man bara köra en snabb. 1-1. 20 skott, det är väldigt jämnt. 20-21. Skotten är väldigt lika. 1-1 powerplay. Nej, Gusev, 80 overall eller vad var han, tredje kedjan. Nej, vi vinner skotten men de vinner 3-1, sätter de i tombur alltså. Inte den starten man vill ha. Ullmark 96%, i nästan 97 i räddningsprocent. Chason två assister alltså. Visste jag att det här kommer bli svårt, det visste vi redan. Men vi vill ju ha vår revansch. Dylan Larkin fick en assist där, men ja. Kom igen nu då. Vi går in i andra. Vi kör ingen snabb simulering den här gången, utan nu kollar vi. De får powerplay menar jag. Boxplay direkt och de sätter en. Kjerstörkin släpper in kassen. Första igen alltså. Nej, det är 2-0 också. Det är 2-0. Det är 2-0, det är 2-1. Okej, McLeod. Kom igen då. Boxplay, kom igen. Men ja, de vinner skotten ganska mycket ändå. Eller vi tog igen lite i slutet. Men 2-1 är ju inte katastrof. Det är inte katastrof. Men alltså, vi kan ju inte gå under 2-0 i matcher direkt. Alltså, det kommer ju troligtvis inte vända på.
Våran backsida, så den ska ju kunna hålla tätt där, känner jag. Blir det inga mål i andra heller, eller? Kan vi få en? Kan vi igen en sista, sista, sista? Nej. Okej. Det ska vara så jäkla jämnt. Tredje perioden nu. 2-1 till Carolina. Det är nu vår första kedja måste kliva upp här, känner jag. Det är nu de måste verkligen kliva upp här. Dylan Larkin, Landeskog, Holtz får gärna kliva fram. Jack Hughes hade ju en super första runda. Har väldigt osynlig. Nej, Finiskushkin. Fjärde kedjan sätter den alltså. Och vi åker på boxplay. Alltså hade vi ens ett enda powerplay i den där matchen. Oh, det här är inte bra alltså. Ullmark igen, 97,1. Det är ju inte alls bra faktiskt. Inte alls bra. Och det var väl vår hemmaplan också där, ja. Ja, det måste det ju varit. Vi förlorar alltså första två matcherna. Åh, ska man göra? Alltså, man kan ju inte göra någon ändring direkt heller. Det är liksom, det här är laget vi har, känner jag. Skulle ju vara om man gör någon Dylan Gunn för repair. Nej, men alltså, det är ju inte riktigt. Vi kör en match till tror jag, sen. Men om man kan ändra någonting backsidan kanske upp, upp. Edvinsson, Karlsson åker ner. Edvinsson upp där. Och så den där plus 5 verkar inte göra så mycket ändå så. Vi gör en liten ändring i backsidan och sen hoppas vi väl verkligen på att vi steppar upp nu. Tredje matchen, det så, ligger under med 2-0. Powerplay. Ja, men vi sätter en Larkin. Det är viktigt att få hål på Ullmark där tidigt känner jag, för alltså, herregud. Han har varit bra. Men vi leder skotten och vi leder matchen nu. Det här är viktigt alltså. Förlorar vi nu, då är det nog kört alltså. Nej, vi får powerplay men vi sätter det. Första perioden, vi leder med 1-0. Mycket bra. Där står jag Doggy Hamilton. Nej, 2-1. De sätter den direkt efter Svechnikov. Powerplay. Och vi sätter en Klingberg PP 3-1. Mycket, vi dominerar i skotten också. 23-12 i skott. Verkligen dominans i. Men de ligger ändå i 3-2. Brett Pesci. Parayko. 16 sekunder kvar. Parayko sätter den. Den är viktig. Den är mycket, mycket viktig. Vi leder 4-2. Vi får powerplay direkt. Avgör matchen idag. Nej. Alltså, vi totalt dominerar i skotten men ändå så är det 4-3 bara. Nej. Och de får powerplay. Powerplay. Nej. 5 minuter. Nej, boxplay. Oh, 1 minut. Och vi vinner till slut. Herregud. Den satt långt inne den. 4-3. Brett Pesci första stjärnan alltså. Parayko, 5 tacklingar, 1 mål. Härligt att se, härligt att se. Men vi tar den där viktiga första vinsten i matcher i alla fall. Den är mycket viktig. 2-1 ligger fortfarande under med dock. Behöver nog inte göra någon ändring. Hur ligger det till i de andra? 3-0 till Chicago mot Vegas alltså. Hur ligger det ut där då? Det är Tampa Bay som leder alltså. De är fortfarande riktigt bra. De är fortfarande. Vet ni vilket år är vi inne på? Vi är uppe i 2024 nu. Tampa Bay är fortfarande typ bäst i ligan. Alltså det är lite sjukt vilket jävla lag de har. Ska vi se här då. Vänta, nu kanske vi ska öka den här kommer jag på. Vi släpper in ett mål direkt. Kerstörkin, jag som hyllade dig. Hyllade han inför den här matchserien ju att han var så himla bra. Nu har han släppt in 2 mål på 8 skott gjorde han. Inte så bra det här va. Måste ju få in en 2-1 nu. Ja, den är viktig. Klingberg kliver upp. Alltså när han väl fick spela med Edvinsson. Fick lite såhär svensk dynamit. Eller dynamik. Höll inte riktigt med Karlsson. Så han bytte upp sig mot Edvinsson. Blev lite bättre tydligen. Han gjort 2 mål i. Vi släpper in ett powerplay-mål direkt. Nej, alltså det här ser tungt ut. Carolina är lite bättre känns det som bara. Nu leder de totalt i skotten. Jag vet inte hur vi ska vända det här.
3-1 i matcher och det verkar 4-1 och det verkar som det blir 3-1 i matcher också alltså. Nej, nej, vi blir totalt ägda den här matchen. Totalt ägda. Okej, okay. Nu måste vi göra lite ändringar här. Dylan Gamfer sätter dit en i alla fall. Oh, men okej, okay. Oh, men okej, okay, okej, okay, okej. Okay. 2-7, lugn nu. Lugna ner er. 30 skott och Sjöstörken släpper in 7 kassar. Det är ju inte riktigt... Det är inte så jäkla bra faktiskt. Jack Hughes hade ju varit så jäkla bra. Han har bara ju 2 poäng den här i grund... Den här matchen hit. Nu måste vi ha lite ändringar. Jag vet inte vad vi ska göra. Kan vi få upp en plus 5 i första eller... Oh, Dylan Gunfer. Holtz har ju faktiskt inte gjort vad han gjort i det här slutspelet egentligen. Han kollar. 4 poäng på 8 matcher. Det är ju inte så himla bra. Då åker man ner. Dylan Gunfer får chansen. Han gjorde mål i förra matchen. Van Reimstuk har inte gjort mycket heller om jag ska vara helt ärlig. Vad har du gjort i den här slutspelet? 1 mål bara. 6 poäng ändå, men en kasse. Vi måste ändra om lite här nu, känner jag, för det här. Ska vi flytta upp Holtz så här kanske? Det här ser väl intressant ut. Någonting sånt där. Försvaret. Jag tror inte vi kan göra så himla mycket med, alltså. Doggy Hamilton gör ju fortfarande poängen. Kan nog inte göra så mycket mer, alltså. Det är... Carolina är alldeles för bra. Det är ingen idé att byta målis heller, liksom. Jag tror inte direkt Lankinen skulle varit bättre. 89 har gått ner redan i procent. Han har varit 92 innan. Ja, vi får väl se här om vi får revansch. Om vi inte gör en riktig jäkla förändring nu och vänder på alltihopa. Men alltså, det är svårt. 3-1 ligger vi under. Landeskog sätter dit den. Första skottet på mål. Roy. Gatian, den där Roy. Han är pretty good ändå alltså. Landeskog till första mål den här serien, känns som. Tror det. Känns som en jämn match, jämna skott. Och de sätter en Ty Smith. Vi tradar ju bort han. Just det. Vi tradar ju bort Ty Smith. Det har jag inte ens tänkt på. Och han gör mål på såklart. Oh my god. Vem tradar vi han mot egentligen? Jag kommer inte ens ihåg. Jo, det var nog Ethan Beard tror jag. Som vi också tradar bort nu i det här laget. Mot Klingberg och lite mer. 3-1 ligger vi under med alltså. 3-2, härligt, Charagovic. Mycket viktig flytt. Nej, han var kvar i tredjekedjan här. Nu behövs en riktig. Vi leder ju skotten här. Halva matchen har gått. Och vi behöver alltså. Vi kan inte släppa in något mer. Släpper vi in en till kasse då är det helt kört. Så vi leder ju skotten. Men alltså, det går inte in. Vart är våra snipers? Vart är Gunfer? Vart är... Oj, där har vi Parayko. Det är backarna som får lov att göra helt enkelt. Ska vi vända? 28 skott har vi. Nej, boxplay. Ha, 10 minuter kvar. 7 minuter. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vi sätter den. I sista minuten. 45 sekunder kvar. Oh my god, vi sätter den. Det finns hopp fortfarande. Det finns hopp. Charagovic kliver fram. 2 mål när det väl gäller. Dylan Larkin, 3 assister. Det var som fan. Okej då, vi har fortfarande hopp än så länge alltså. Det står 3-2 i matchen. Vad står det då? Tampa Bay leder mot Ottawa. Och Chicago vann. Ni kan väl se det här? Ja, det kan ni. Chicago vann med 4-0. Och Vancouver leder med 3-2 i matchen mot Anaheim. Alltså, vi kan ganska göra en titt också på hur andra lagen ser ut. Men... det verkar som de där ändringarna i kedjan funkade ändå ganska bra. Vi vann i alla fall matchen. Det är så 3-2 i matcher. Vi måste vinna 2 raka nu om vi ska ha en chans här. Carolina är ju svinbra som vi listat ut. De får powerplay direkt. Oj, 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 oj. Vi får powerplay. Vi kör inte mål. 5-3. Oh my goodness. Mycket powerplay här alltså. Herregud, men inte ett enda mål. Vi måste sätta första alltså. Sjöstörken i kassan måste ju verkligen spika igen. Det är 0-0 alltså. Oh, jag gillar inte det här alltså. Det är 0-0. Ja, det är 0-0 alltså i första perioden. Kom igen nu.
Nu är det bara att hoppas på att de kan kliva fram. Netchas är ju för bra. Svechnikov, alltså hur ska man ta sig 4-3-0? 4-0. Lankinen är i kassen, det är över. Det är över. Kjerstork, jag trodde vi hade hittat en målis inför den här säsongen. Han släpper in 3 kassar på 2 minuter och vi ligger under med 4-0. Jag trodde det skulle vara vårt år faktiskt. Jag trodde det skulle vara vårt år. Vi gör inte ens ett mål alltså. Vi bara... 27-30 skott har vi liksom typ snittat varje match. Men vi gör ju inga mål. Vart är våra snipers? Vi har inte en kassa. Så när det väl gäller då... Då åker de och gömmer sig. Alltså Ullmark, 100%ig. Ah, Netsch alltså, så att den, nej, vi åker ur slutspelet alltså. Jag trodde det skulle vara vårt år. Vi kan gå vidare mellan Tampa Bay då. Det är 3-3 matcher. Anaheim, Chicago och det är Tampa Bay såklart. Går de vidare. Ja. Ja, det var inte alls roligt. Dylan Larkin 12 poäng ändå, det är ganska bra. Landeskog, Hughes, Hamilton, Reimer. Men liksom Holtz och Dylan Gunther, what? Det här är liksom våra bästa prickskyttar vi har i laget. De gör ett mål och två mål var där alltså. Och det ska vara våra prickskyttar det här. Det känns ju inte jättebra dock. Känns ju inte jättebra. Edvinsson minus 4 där. Den är lite tung. Kjerstorkin 88%. Det blev han till slut alltså. God damn. Vem blir det poängligan i hela slutspelet än så länge? Patrick Kane, Pettersson, Kucherov, Netsch. Alltså så jävla bra. 89, men ja, det. God damn. Men vi åker alltså ut. Vi åker alltså ut. Jag vill ju typ kolla på. Kan vi simulera typ en omgång? Oj, vårt AHL-lag verkar spela bra dock. Low key. AHL-laget, har vi någon? Vi har den där ryssen ju. Hur går det för AHL-laget? Är det AHL-laget som tar, vad heter den? AHLs cup, är det... Cold? Nej, det är inte Cold Trophy. Jag vet inte ens vad det heter. Vi verkar förlora ändå. Vi åkte ur där och... Stanley Cup-final ser jag att det är Tampa Bay mot Chicago. Ska vi kolla in deras kedjor egentligen? Vad har de som inte vi har? Kom igen nu. Chicago Blackhawks. Det är DeBrincat. Dylan Strome. Patrick Kane. Alltså deras center är inte ens bra. Strome, Dak, Kurashev. Tyler Mott. Liksom, what? Det är Brinket. De har ju Patrick Kane. Han har väl totalt dominerat. Åh, herre. Det är liksom det. 105 poäng gjorde han i grundserien. Alltså. Slutspelet. 30 poäng han gjort hittills. Holy moly. Men vad är det här? What the fuck? Va? Den här backsidan har alltså tagit sig till Stanley Cup-final. Det är ju ett skämt. Seth Jones 88. Visst. Jake Volman, Olette, Regula, Chris och Niklas Hjalmarsson, 36 år, 78 overall. Det här har gått om. Alltså, EA Sports Exposed, eller vad är det här för någonting? Det här, inte ens, det här ska ju vara omöjligt. Va? Va? Hur är den här backsidan har tagit sig? Var med målet ens? Toka Rask! Vad är det här? Will Cronley, 69 overall. Han har seriöst spelat för. Han är redan backup keeper alltså. 69 overall. Spelar ingen roll alls längre. Toka Rask. Så alltså allt är Patrick Kane som har bara sniperat sönder alltså. Det är därför de är där. Tampa Bay då. Vart är här ni ens? Tampa Bay. Tyler Radish. Det är Stamkos. Det är Kucherov. Miller Point Guard. Alltså värsta vår forwardsbesättning är ju typ bättre. Visst, vi är inte någon Kucherov. 94 overall men alltså va. Alltså, de har ett... Nej, du alltså, herregud.
en bra backpar, ett bra backpar har de. Hedman och Sergachev, och det är ju riktigt bra dock. Men alltså, vad är det här för någonting? 81 overall, Ian Cole, Olli Mäta, 80 overall. Kassen har de väl fortfarande. Vasilevski såklart, men alltså, va? Det värsta är att jag tycker att vårt lag är bättre. Tydligen inte alltså. Tydligen inte, det här var ju en tung. Jag trodde verkligen vi skulle ha chansen. När vi verkligen stackade upp vårt försvar så himla mycket vi gjorde. Men vi åker ur alltså, den är tung. Vi kan väl simulera en bit ändå redan. Vad har vi annars att göra liksom? Så mycket. Simulerar väl till draften i alla fall. Men tanken är att vi hinner en säsong till. Alltså en sista säsong. Tampa Bay vinner. Och alltså, hade det där Chicago-laget vunnit med det där försvaret, då hade jag ju tappat det. Men Tampa Bay vinner igen alltså. Skräll. Jag vet inte hur många gånger de har vunnit, men Minnesota får första overallen i alla fall. Edmonton, är de där uppe igen och ska ha draftfall alltså. Jean Jose, alltså de har ju inte haft det lätt de här säsongerna. Arizona, 1-4, tungt. Tungt. Ja, det. Men vi hinner nog en säsong. Tanken är att vi ska köra en säsong till. En sesse till är väl tanken. Och jag tror nästa vi måste trada bort en sån som Gabriel Karlsson måste vi nu träda bort. 4 miljoner, kontraktet har ni ett år kvar. Och vi har ju en speciell spelare som ska ha ett kontrakt. Alexander Holt, så mycket vill du ha till exempel? 7 miljoner! Man ska ha 7 miljoner alltså. Och just nu som vi ser har vi 1,5 miljoner i lönetag. Så jag vet inte hur det ska gå ihop. Van Reimstuk kontrakt kommer ju skeppas åt skogen dock. Så vi kommer ju lösa upp lite där. Men ja, vi kanske inte måste trada bort den då. Holtz, ta bort Reimstucken. Jag vet inte, det kommer bli tight. Nej, vet du, fast vi måste trada Gabriel Karlsson. Land, ja, och Jörn, vi kör draften direkt. Men jag säger väl tanken alltså. Simulerat i draften. Vi slänger in en draft här också. Det var väl slutspel, men det gick åt helvete. Det är någon som har lagt av Joe Thornton. 44 år! God damn, 44 år! Nästan 2000 matcher körde han på alltså. Nej, bra krigat ändå. Han gjorde ändå 50 poäng i slutet för sista säsongen. Herregud. Patrice Bergeron också. Phil Kessel lägger av alltså. Han har ju en supersäsong. 96 poäng gjorde han. Och han lägger av. God damn, Zach Parise, Jeff Carter, Dustin Brown, Shara, 47 år, jävlar, de kör på länge här. Giordano, 40 år, ser inte ens gammalt ut längre om man jämför med Shara. Vad som fan du. Det var som fasen. Men gud vad mycket man ska hålla på. Men alltså herregud, det är också första videon när jag kör med mitt nya Xbox här, så det är kul. Man känner verkligen hur mycket snabbare när man bara bläddrar så här. Man bara bläddrar så här med mitt gamla Xbox. Var jag alltid så här, vänta 3 sekunder, bläddra 3 sekunder, bläddra. Men nu är det bara tjong. Det är fort i alla fall. Vi kör, slänger in draften här också. Men alltså som jag sa, vi hinner nog en säsong till. Och det blir nog sista säsongen det faktiskt. Sen kommer ju FIFA och allt det där ut snart. Men jag hade ju hoppats att vi skulle komma lite längre i slutspelet faktiskt. Men tydligen inte alltså. Kovalev, där har vi han ju. Låg elit. Hur hade spelaren egentligen då? 22 pinnar. Hur gjorde han i slutspelet då? Plus 2-5 assist. Alltså han är ju ingen offensiv back. Det har vi aldrig sagt. Den där låg elit är ju alltid lite så, man vet inte riktigt vad det kan bli. Det kan antingen bli bra eller så kan det bli att han aldrig går upp någonting i overall. Men vi måste nog trada bort Karlsson. Jag gav det här kontraktet till, jag trodde han skulle faktiskt gå upp mycket mer i värde, men han har bara inte gått upp någonting. Så vi måste trada han för lite draft picks tror jag faktiskt. En tredje runda är allt vi kan få verkligen. Emil Heinemann, hur bra är han egentligen? Nu måste vi kolla upp här. Emil Heinemann, Lexingen. Hur bra är 74 overall, 22 år alltså.
I'm sorry, men det är inte tillräckligt bra faktiskt. Så måste man göra om det här, och gud. Vad det ska ta tid hela tiden. Så är det, ingenting ska kunna gå riktigt fort där inte. Men vi fick nog många olika. Kan vi få typ en andra Jarvis? Ja, alla de här som jag blev draftade i riktigt på första rundan är typ 22 år nu. Och Kevin Schattenkirk. Nej, Chris Tierney. 3 år kontrakt. Nej. En andra runda av Tampa Bay. I guess det är väl det bästa vi har. DiPietro. Vänta, här måste vi också kolla in, va? Hur inte han typ legit på det här spelet? Jag trodde han var grym. 84 overall, oj. Vad som fan. Men vi har ju liksom inte riktigt råd. Vi ska försöka trada bort cap space. Det är liksom det som är själva tanken med allt det här. Vi tradar väl bort han till Tampa Bay. Och sen för den andra rundan är väl det bästa vi får här. Tampa Bay alltså. Ni vinner, jag vet inte hur mycket cap space ni har där borta. Men alltså ni vinner Stanley Cupen. Och ändå så klarar ni allt det här. 26:e valet är det bästa vi har alltså. Kan vi få någonting bra? Förra året fick ju ganska bra ord. Nej, ganska bra. Forrest, 72 overall. Top 6 potential. 76 overall. Finns det några fina här inne? Ja, men här är ju bra. 13:e valet. Men gud. 79 overall. Top 4 back som 11. What? De här gjorde ju bort sig. Och vem gick etta då? Adet. Elitprickskytt alltså, det var som fan. Men alltså, vad var det? Pittsburgh. Superval. Kan vi också få någon sån här tur eller? Jag vet inte, jag har inte haft någon koll alls på scoutingen den här säsongen. Så liksom, det ser ju ut lite som det ser ut faktiskt. Men 3 år, man vill i alla fall ha 2 år förväntade till NHL. 3 år, då vet man att då är det så här 65 overall bara. 2 år, fast inte så säker. Källa. 3 år, det verkar som att det inte blir bättre än 3 och 4 år, nej. Verkar inte få någon riktigt super. Han har ju en liten prick på elit, men alltså, va? Men vem har det som hade så här 2 år då? Där. Jag vet inte hur man uttalar hans namn ens. Kändes inte så jäkla legit. Vi tar han som är högst upp och hoppas på det bästa helt enkelt. 65 overall. Top 6 potential, det är inte jättebra inte. Kommer väl troligtvis inte bli någonting. 5:e rundan, jäklar, vi har tradat bort våra draftvalmärken nu. Vi gick för det verkligen i år, vi simulerade hela draften, det finns väl ingenting att hitta här inte. Okej, nu har vi kommit in här i kontrakten och det första jag märker är att några spelare verkligen har gått upp i overall. Dylan Larkin till exempel, 91 overall nu. Klingberg 90, Landeskog 90, McLeod, våran tredje center. Han har gått upp till 87, så alltså jag vet inte riktigt, vinner vi inte Stanley Cup nästa år, det vet jag inte riktigt vad. 50 poäng gjorde han ändå. 20 kassar nästan, 50 poäng. 87 overall har gått upp till. Det är riktigt bra. Pareko, Holtz måste vi signa. Vi har ändå fått lite cap space nu, så vi har 17 miljoner över här. Men ja, vi har ju Lille. Det är väl lika bra att vi signar Holtz direkt, känner jag. Nu vill han bara 6,8, det är bra. 4 års kontrakt, I guess. Försöker ha det så billigt som möjligt. Så vi har 3 år. 3 år till typ 6,3 menar jag. Borde nog bli bra. Rimestuck gjorde det väl helt okej under säsongen, men när det väl blev slutspel så blev man ju lite silence faktiskt. Dylan Gunfer är nästa år, så det är lugnt. McCabe kanske vi kan signa, kanske. Vi har ju lite spelare att signa här som ni ser. Kerstörken gick också upp till 87, det var som fasen. Så det är alltid någonting positivt liksom. Tanke på att vi åkte ur slutspelet så är ju ändå ganska bra att några spelare verkligen har gått upp i overall, så det är bra. Lankinen kommer nog inte signa. Ska nog försöka ha så mycket jämmalik chansen. Han är 78 overall liksom, det borde ju funka med tanke på att Chicago hade en 69 overall i fucking i målet som backup. Så
Okej, där har nu jag gett ut lite kontraktet till olika spelare, assisterande kontrakt, assisterande tränaren fick också. McCabe gav ett nytt kontrakt, enkel beslut. Matchmormen till hållet AHL i det här. Merkley också bland annat. Schnorr, Clark. Massa AHL-lirare egentligen här. Vi gav ju också det Holtz skrev på. Så nu har vi skrivit här. Nu har vi 7 miljoner kvar och vi har ju ändå ganska bra lag hittills faktiskt. Ganska bra. Okej, nu har vi gett ut kontrakt till lite spelare. Kollar över lite vad vi skulle behöva signa i free agency. Om vi kollar på backsidan här. Så har vi då 5 bra backar har vi i alla fall. Men vi skulle behöva en till back i free agency. Jag vet inte riktigt hur bra Kovalev kommer vara till nästa säsong. Troligtvis kommer han inte riktigt vara redo. Men kanske om han går upp lite så kanske han kan få chansen. Kolla på forwards här så har vi då börja uppifrån. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Här har vi. Så vi skulle behöva en 2 lirare till. Vi har ju då... JVR fick ju inte ett nytt kontrakt, så om vi skulle kunna hitta en sniper i andra kedjan, inte för att vi har så mycket lönespace, men kanske, kanske, kanske. Så liksom två forwards och en back egentligen skulle vi behöva. Okej, så där när vi skickat ut lite kontrakt också. Jag tänkte bara kolla här vad vi har i free agency, sen tar vi väl det i nästa video. Braden Point. God damn. Kunde inte ge han ett nytt kontrakt, men de lyckade. Kunde ändå trada till sig Gabriel Karlsson på 4 miljoner. Men ja, klart det hade varit intressant med en fjärde kedjan. Det är nog inte det vi behöver. Det finns för backar om man kollar lite. Inte så himla superbackar faktiskt, men vi behöver ingen superback heller. Vi behöver någon billig. Finns det på mål i sån hellebucken där. Forward skulle vi behöva en riktig prickskydd, men det är tvek om jag ser att det finns någon. Pasternak är liksom... Tyler Toffoli är lite för dyr för oss ändå. Ovechkin. Oj, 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 det hade varit någonting. Men 9 miljoner. Har inte riktigt de pengarna, men vi kan nog säkert hitta en hel del i den här av alla free agency. Men det är nog där videon är slut också. Vi åkte ut slutspelet, vilket var ju ganska tråkigt. Jag trodde verkligen vi skulle kunna vinna. Men Tampa Bay vinner tydligen Stanley Cupen igen. Förra året var det Washington, sen Dallas, sen Vegas och Tampa Bay var ju där på riktigt också. Men ja, vi åker ut. Men snart kommer väl nästa episod när vi går igenom free agency. Sen kör vi väl grundserien och sen är vi väl tillbaka till slutspelet igen. Förhoppningsvis, vi har ändå ett ganska bra lag. Men det är väl allt för mig i alla fall. Tumma gärna upp, subscribe på den nya. Så hej då!